Och för att tittarna nu ska få en lite bredare bild av dina åsikter så ska vi, du nu få ett antal kortfrågor där du får svara ja eller nej, tänkte vi. Mm. På tid dessutom. Usch. Då drar vi igång. Ja. Ska varje medlemsland själv få besluta om införselregler av alkohol? Ja. Det är på tid. Ska EU gå vidare med ytterligare sanktioner mot Ryssland? Jag tror att det kommer att bli nödvändigt. Ska EU:s militära snabbinsatsstyrkor avskaffas? Jag tycker inte att EU ska vara en militär union. Vi är ju inte det. Nej. Bör EU införa sanktioner mot Rumänien för att få landet ta bättre hand om sin romska befolkning? Ja, en viss typ av sanktioner måste införas. Ska EU tvinga alla medlemsländer att öka den förnybara energin? Ja, det tycker jag. Absolut. Bör EU sträva mot att bli en kärnkraftsfri region? Nej, det ska varje medlemsland avgöra vilken energiblandning man vill ha. Nej. Ja. Borde det svenska förbudet mot sexköp göras till en EU-lag? Nej, men däremot är det lite kul att det inspirerar andra länder till att följa exemplet. Lite svårt med det där ja och nej, men du har ju varit politiker rätt länge. Ja.